God morgon! Vi har åkt upp hit idag till fyrprofilen Martin Temell som brukar vara med äntligen hemma som snickare, har blivit sexuellt trakasserad. Han ska i en hiss ha blivit upptryckt mot väggen av sin kvinnliga kollega, tagen på skrevet och sagt pojk, tajta byxor, det här är visningar. Som vi alla vet är Martin Temell en extremt sexig man. Så detta förekom några år tidigare i en badtunna, samma sak med juvelerna. Vi beklagar. Och nu till vår andra nyhet. Kevin Spacey, skaparen av McDonalds, har idag kommit ut som gay i försvaret mot alla sexuella trakasserier han fått mot sig. Han ska tydligen ha tagit på små barn, men är därför kommer idag ut som gay för att avvänta pressen. Nu än en gång får vi rapporter om att han igen har varit tagit på folk, men kommer denna gången ut som trans för att smidigt avleda pressen. Sicken lugnare. Och ännu en gång har McDonalds fått mycket klagomål på sina konstant trasiga milkshake-maskiner. Detta leder då till mycket för Kevin Spacey att stå i och ett väldigt jobbigt rykte och dåligt för McDonalds. Och till slut, det har kommit ut en ny kampanj som heter MeToo. Och varje gång vi har hashtag MeToo, då skänker du 10 kronor till Martin Temell. Han kommer behöva det, för han kommer inte ha något jobb och han kan inte leva utan sin familj. Om ni nu undrar vad hashtag MeToo är, det innebär att han, även som Martin Temell, har du blivit sexuellt trakasserad. Och du ska visa för pressen att du också är ett offer. Så att alla kan se att du har någon gång blivit tittad på obekvämt. Och därför när du skriver detta kommer alla tycka synd om dig och du kommer även skänka 10 kronor till stackars Martin Temell som har hamnat fel. Och även om du redan hashtag, jag hittar såg den här videon, måste du ändå paypala dubbelt så mycket så. Ja. Tack för oss! Tack för oss! Vi ses i morgon! Visa henne ut!